Next up, Melrose, I think. Haha, du trodde att det skulle bli gjort. Som jag lurar dig. Du bara, ja, jättegod fint. Du bara, trodde han skulle komma. Ja, det vet jag redan. Han har ingenting alls mot det här. Nej, precis. Som du har runt. Ja. Nej, det är papper. Ja, papper då. Du ser. Det står ju på det. Han gammal tidningspapper så det här är det. Det är lite coolt. Låda det. Yeah.
en superpatenterad jabb-jabb fint i luften. Det var till och med världens bästa spel och blev helt crazy. Jag tycker lågt, jag tänker högt, sen spelar jag lågt. Det var den jag vann med mot honom. Visst och PR. Whip and light, whip and hög. Ja, ja. Ja. Nej, det var jag som råkade. Ja, det är lika bra som lite på frostingen här. Du bara äter frosting? Jag ska smaka lite på frostingen för jag. Du måste äta allt. Ja, jag ska, men... Du måste socker nu. Eller så, på den här. Ingen socker alls. Du är där. Nej. Get the fried from socker. När börjar du jobba imorgon? Halv 1. Fan, du ska få bra det. Vad? Och grejt, du ska ju grilla. Det är jättetråkigt att vara lite sent. Mm. Det är det. Du då? Jag börjar 5:30. Nej. Nej, det gör jag. Ola börjar 5:30. 5:30 och halv Olas dag gått. Vad? 5:30 och halv Olas dag. Halv Olas dag här. Ja. Ola börjar sitt morgonskift klockan 1:30 på morgonen. Då tycker han att det har gått ganska långt i dagen då. Så han är glad att han blir så sent. Ja. Sen har han 60 timmars skift, så han. 60? 16. Men Ola är en av de mest välbesökta sjuksköterskorna i stan. Alla vill åka honom. Vad sa du? Nej. Ola var den grymmaste. Han var den första killen ever på jorden som satte 16 kanyler rätt på 16 försök. Mhm. Alltså, jag säger det. Jag säger det. Det är lite här, men det är kul att det gör mig. Det är ju så lätt lilla. Ljuger du fan, eller? Luras det bara? Jag bus med det. Det är så roligt. Det var jätteroligt. Får jag något skratta eller? Nej, faktiskt inte. Men... det skulle jag skratta. Så vattnet kan skriva. Den var jättegod frosting, fast jag måste nog ta en laktosbredd. Det liksom smakar allt. Ja, men jag är på väg. Börja från toppen och arbeta ner. Men det måste vara på sidan. Det ska ju liksom ha både frosting och en pancake samtidigt. Vet du vad du pratar om? Nej.
Jo. Hur lugnar du ner dig där borta? Är det du? Du? Du jävlar. Ta från T till Watch the Cat. Chip.